Ja, hej på er allihopa. Det var länge sedan jag gjorde en vlogg. Men jag tänkte faktiskt att jag ska göra en liten historievlogg. En sån här liten fräckisvlogg idag. En måndagsfräckis. Och ja, det kan ju vara lite roligt för er att få en måndagsfräckis. Så jag ber om ursäkt att det har varit så tyst. Jag har inte haft någonting att prata om jag säger så. Så ja, men vi kan väl dra igång med en liten måndagsfräckis tycker jag allt. Om ni vill ha en i vloggen, för det kan nog vara lite roligt fast ni får ju en på fredag, men då är den ännu fräckare. Men vi kan dra en i alla fall just idag. I Indien, där får de ju inte äta kor för det är ju heligt. Utan hundar och katter, det går bra att äta. Så det var en indier som åkte till USA och hamnade i New York och fick han se på en skylt där det stod Hot Dog. Åh, vad gott! Varm hund! Så han går in och beställer en sån där Hot Dog och får den här i pappret. Och säger This is the only part of the dog I don't, that I don't eat.